Tycker du vissa NES-spel är ganska enkla? Har du någon gång velat utmana dig själv? Se var dina gränser går någonstans? Det är det Power Challenge är till för. Som första avsnitt så vill jag börja med något väldigt simpelt och kanske inte något jättekreativ challenge eller något sånt där, men det är ett spel som många känner till och ganska simpel challenge egentligen, men det får bli det som första avsnitt. Och spelet jag hade tänkt och spela idag är Super Mario Bros 1 till NES. Och vilka challenges jag hade tänkt och testa på idag är spela med en hand, spela med kontrollen upp och vänd, eller hur man ska säga, och spela blindfolded. Så det ska vi se framåt. Så då kör jag. Så då är vi igång med första challengen. Och det är spela med en hand. Och jag har aldrig testat ut de här challengerna förut. Så det här ska bli intressant. Vilka taktiker jag ska använda och hur jag ska spela det. Jag kan hålla upp handen här som ni ser. Så ni ser verkligen att jag spelar med en hand. Så ni ser det. Och ni ser nog antagligen min kontroll. Jag har lagt upp den på mitt knä och ja. Ni kanske inte riktigt ser, jag vet inte, kontrollen, men ni ser. Här, grå. Så ja. Så vi klarar vår första banan just nu. Och får vi se hur långt vi klarar av. Så vår första när vi slutar är när vi får helt enkelt game over. Aj då. Ja, det är där livet skulle haft. Eller svampen. Så vi kan ta oss upp här. Måste kontroll, eftersom att jag valt att sätta den mot knät så att ni ser. Så, oj, just det, jag kan inte komma upp där. Okej, där var vår första death. Men vi har några liv kvar, så så här kanske det var lättare. Okej, så ja, okej, bra. Nej! Den stack iväg. Jag var inte med. Nej, okej. Så att säga, jag behöver inte gå upp den. Okej, bra tajmat. Ah, kom igen. Kanske andra handen är mycket bättre. Svampen vill jag ha. Så, det är lätt att handen glider iväg, så sådär. Tror vi får ta det lugnt. Och där var, eller vänta, kan man inte riktigt sabbat den. Åh, det är sabbat. Okej. Det var nära. Så där kunde jag gått upp, men nära. Det ser ut som att vi klarar i alla fall andra banan. Där var andra banan klarad. Och vi går över till högerhanden igen. Vi hoppade för långt. Det
borde inte vara game. Jo, det var game over. Så det var första challenge. Det var inte långt vi kom med det. Så då går vi till andra challengen. Så vad challenge 2 är att vi ska spela med upp- och nedvänd kontroll. Vilket är att knapparna blir reversed. Styrkorset är på fel ställe. Jag måste hålla vänster för att och springa till höger. Så det kommer bli lite förvirrande. Men det ska nog gå bra ändå. Där har vi första banan klar. Och det verkar inte vara något jättestort problem än. Vi kan lära oss detta, så det är nog inte lika svårt som ja. Precis. Okej. Okay. För er som inte visste, kan man hoppa upp där och komma upp här. Andra banan klar. Och där är tredje banan klar. Då har vi en bana kvar innan första banan är avklarad. Så då är vi inne i Bowser's Castle i första då. Så det är inte sista. Jag har inte hoppat över någon. Okay. Och där klarar vi första världen. Vi fortsätter och ser hur långt vi klarar oss. Så det var spela kontrollen helt upp och nedvänd. Det var inte jättesvårt som jag trodde faktiskt. Så det var inte riktigt någon jättestor challenge kanske. Men det kan vara rätt kul. Tycker du att Super Mario Bros 1 är för lätt och du vill göra det lite svårare, så testa. Bara spela så här. Så. Och den sista challengen jag har är blindfolded. Så jag har inte riktigt någonting bra att täcka för ögonen. Så vad jag kommer göra är... Åh, det här kommer bli svårt. Då kör vi. Så vad jag måste ha är... Så i den här omgången så måste jag ha mina hörlurar för att höra verkligen ljudet, så... Då kör vi. Dog där. Okay. Okay, det här var mycket svårare än jag trodde.
Min taktik var att hoppa hela tiden. Min taktik var att hoppa hela tiden, så jag visste att det inte skulle funka. Så det är omöjligt att köra Super Mario Bros. 1 blindfolded. Så ja. Så det här var första avsnittet av Power Challenge. Skriv jättegärna i kommentarerna vad ni vill med se. Skriv jättegärna era challenges. Och det behöver inte vara just Super Mario Bros. 1. Det kan vara vilket NES, SNES, N64-spel, GameCube, dator kanske till och med också. Bara skriv eran challenge, vilket spel, och så ska jag försöka göra det. Så ja, det blev kanske ett tråkigt avsnitt. Det blev inte jättenåra kreativa eller roliga challenges precis. Men skriv era förslag på era challenges. Till exempel spela Zelda 1 utan att hämta alla jätten. Även kom på något bra kreativt challenge på något spel. Så spelar jag det. Nu ser jag mig ta jättekonstigt. Så ja, tack för att ni har kollat. Och prenumerera jättegärna och följ den här spännande resan vi kommer göra med Power Challenge. Hej då.